Hej, jag heter Tore Karlsson och jag bor här vid Lana. Jag har ett förslag som jag vill att kommunen ska anamma. Och det är så att vi behöver ny vatten- och avloppsanläggning hit till Lana. I samband med att vi bygger vatten- och avlopp som kommer att gå i den gamla järnvägens spår, så kan vi även få en cykelbana ovanpå där. Det skulle göra att området blir lättillgängligt, att det blir trivsamt för fler människor att bo här, och då kan vi få igång byggverksamhet. Och så blir vi fler invånare i Laneryr, och därigenom har vi en chans att rädda skolan. Den lever ännu, men det är alldeles på gärdsgården med den. Tack för mig.